I dagens video så tänker jag göra en nyttig kladdkaka i mikron. Det är väldigt snabbt, enkelt och nyttigt att göra den här. Ja, här är ingredienserna och jag kommer självklart skriva allt i beskrivningen. Men här är en överblick i alla fall. Sedan är det bara att blanda i ingredienserna precis som det står i receptet. Och ja, som sagt, jag tar sällan mått på någonting. Oj, här var det lite fail för att jag trodde vi hade kakao hemma. Men det var... Burken var tom. Så det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig, om man säger så. riktigt fail, liksom tom kakaoburk. Lyckat. Så jag hade istället i mörk choklad och det fungerade ganska bra. Dock så borde ni värma chokladen och hälla i den, för då blir det mer en jämnare smet. Jag gör det senare, men ja. Sen är det bara bland i bakpulver, honung, kokosolja och så vidare. Ja. Som sagt, så receptet står i beskrivningen. Och här är kokosmjölk. Inte kokos... Vad heter det? Kokos... Nej, vad heter det? Nej, nu blir jag helt så här. Kokosmjölk. Det är helt i alla fall kokosdryck. Och det är inte liksom sån här som man har i maten, utan det här är Alpro. Jag tror det är en nyhet faktiskt, men ja, det är jättegott. Pricken över iet är att ha i lite vaniljpulver, för det ger en jättegod smak. Kokosolja använder jag istället för smör, men det funkar lika bra att ha smör i. Och som ni ser här så gick jag och smälte chokladen, för det blev mycket lättare då att blanda ut till en jämn och fin smet än att ha chokladbitar i. Sedan är det bara att hälla i allt i en ugnssäker form. Jag hade ett litet hjärta som jag tyckte var väldigt, väldigt gulligt. Ställ den sedan i mikron i cirka en minut på full effekt, eller 2 minuter. Det är lite beroende på vad man har för mikrovågsugn, men håll koll i alla fall, ni märker ju själva hur det blir. Sen är det bara att ta ut den. Det kan vara varmt så man får kanske ha en grytlapp eller så för att ta ut formen. Och så där, då har vi en färdig liten kladdkaka. Ett tips till er är bara att ha i ett ägg också, för jag hade inte det nu, men det är ett tips om man vill ha det bästa resultat. Och här har ni en jättehärlig god kladdkaka som jag verkligen rekommenderar er att, ja men typ efter träningen, när man är lite fikasugen och så vidare. Den är verkligen superduper god och smakar faktiskt som kladdkaka. Inte helt, men nästan. Tack för att ni kollade på den här videon. Vi hörs helt enkelt i nästa. Puss och kram! You're full of confidence and cheap.